Ja, hejsan. Jag heter Ulf Brändström och jag kommer segla för någonting som heter GPMS Ocean Challenge. Eller det kommer namnet heta. Och jag kommer börja med att berätta lite grann vem jag är, varför jag gör det, bakgrunden och lite åt det hållet. Ni kan senare hitta lite mer på swe772.com där jag försöker skriva lite grann om min satsning och hur vi tänker och hur jag tänker, så att säga. Så jag kommer börja med att prata lite grann om vem jag är. Jag är från Norrland, jag är 40. Jag var tvingad in i en segelbåt mer än att man valde att segla. På grund av min far var totalt, han var inte halvtokig, han var helt tokig. Båtbyggare byggde mycket, vad vi kallade på den tiden IOR-båtar. Kvartton, miniton, halvton, tre kvartton och en ton. Och de här båtarna, de skulle ner till Stockholm. Och ingen ville ju leverera dem, så det var ju då jag och syrran som var tvungen att göra det. Och det är ganska målande bilder. Vi hatade det. Varenda sommar så skulle vi ner med en båt. Och det är märkligt att hur någonting som är så tråkigt kan bli så roligt senare i livet. Och det är väl en sån här pervers läggning man har. Men i varje fall så började jag... jag började som segelmakare på västkusten. Jobbade till och med Björn Österberg ett tag. På Doyle på den tiden. Och det ledde mig in i seglingen med att leverera båtar. Så att jag började leverera båtar från Medelhavet till Västindien, Bermuda, Norge, Irland, England, överallt. Och det var då mest 40-95 fotare. Vi körde två pers som vi körde det. Och igen, det är Nordsjön. Nordsjön är ett ställe som inte är trevligt tycker jag. Det är väl där jag lärde mig hur riktigt det är med riktiga kläder när man seglar. Där hamnade jag sedan. Jag jobbade som roughneck, började jag, på oljerigg i Nordsjön, lite senare i livet. Ja, det är ju för sig efter att jag reparerade båtar, reparerade segel och seglade ganska aktivt i Västindien. Och lite överallt in i Rolex Cup med lite svanbåtar och sånt. Bara som gast alltid på den delen så att säga. Men när jag kom till England så hamnade jag offshore, så började jag som roughneck. Och sen hamnade jag subsea. Igen jobbade ganska jobbig miljö där ett tag. Igen riktigt kläder och den delen. Och jag har alltid haft den här dragningen kanske lite grann till havet. Det äventyret. Men ändå att försöka vara lite organiserad. Försöka ha lite pejl på läget. När jag kom till England, då var det windsurfing. Så jag började windsurfa väldigt aktivt. Och träffade en kille som heter Roger Tushingham. Roger Tushingham var ganska duktig i Finn och Flying Dutchman, några OS-satsningar och så. Så vi började ju, på grund av att jag seglade med hans segel, så började vi prata lite mer om vanlig segling. Så då hamnade vi då i multihull, seglade vi lite grann i Europa och ganska framgångsrikt ett tag. Så det var mer min privata seglingsroll. Sen så drev jag en liten bilfirma också i England då, ett litet tag där i 12 år, eller 10 år. Men windsurfing var väldigt, väldigt stor. Och det här med att reparera båtar, pilla med båtar på grund av att man är uppväxt i det, det har ju alltid funnits där. Mer eller mindre. Så man var väl indragen i det. Och det var det som hände. Det var det som hände när jag kom tillbaka till Sverige för 7 år sedan. Då min far, 77 år, tyckte vi skulle bonda lite. Och vi skulle göra en liten kvällsgrej, en liten helgsak tillsammans. Och vi skulle bygga en båt för en tysk, en prototyp, en klass 950. Och det är en förminskad klass 40 eller en förstorad, downtuned mini lite grann. Så vi började bygga den här på helger. Vi argumenterade säkert bort ett halvår när vi byggde den. Men på helger och kvällar och nätter, så 2400 timmar senare så var prototypen klar. Jag är inte beslagen för det gjorde de i Tyskland, men annars var den klar. Och då lärde man sig väl lite mer här med att sova och jobba och ta naps. Det var väl ganska mycket av det, den där 2400 timmarna. Men det gjorde ju att det blev ju ingen segling överhuvudtaget. Jag läste om alla de här seglingarna som ni gjorde förra året. Fast jag hade ju inte tid att göra den själv. Så då tänkte jag, det här är inte bra. Så jag vill ju tillbaka till seglingen. Och då tänkte jag, vad passar in och hur ska man kunna paketera det? För jag kan inte göra det helt ensam. Och jag jobbar ju. Det är ju jättekul att segla ensam tycker jag. Men det är ju inte kul att vara ensam i själva projektet. Så då tänkte jag, vilken båtklass, hur ska jag välja så att jag kan få med mig någon sponsor kanske? Och så vidare. Och då tittade jag på minitransat. Som jag har seglat minitonare, gjort minitonare
väldigt länge sedan så tyckte jag att en proto var ju väldigt kul. Men budgeten och allt strul och allt båtbyggeri var jag ganska trött på just i det läget. Så därför tittade jag då på serieklassen som vi hört lite grann om förut. Men i varje fall så är ju då som jag pratade om förut, minitransat. Jag har seglat den där vägen förut men jag har aldrig varit nere till Bahia. Så det tyckte jag var ju lockande. Och sen så är ju Frankrike härligt. Jag kan ju inte prata franska så det blir ju en kul utmaning. Sen har de ju jäkligt fin mat och sådär. Så det var ju också det, hela den här upplevelsen. Jag tycker att minitransat är mycket mer än en kappsegling. Det är också ett projekt, det är ett äventyr. Och det är riktigt härligt folk, vad jag förstår, än så länge. Så jag tänkte då, jag ska göra transat 2011. Hur beter jag mig? Vad ska jag för båt? Hur ska jag göra? Och jag måste samtidigt jobba. Så jag hade ingen riktig aning vad jag skulle vända med. Så vad jag gjorde, det var att ta kontakt med en för detta miniseglare. För att få lite mer information. Hur gör jag? Hur ska jag lägga upp? Hur ska jag lägga upp budget? Hur ska jag lägga upp? Ja, allting. Så man får en liten bra bild över det hela. Och därför tog jag kontakt med... Ja, nu går jag före mig själv här. Först att jag har givit upp en målsättning. Varför ska jag göra? Vad är viktigt? Och hur ska jag kunna genomföra det? Så att jag satt upp en målbild. Vad vill jag? Vill jag göra? Vill jag vinna? Nej, det kan jag inte. Men jag vill kvala in. Kvala in tycker jag. Som att jag har seglat lite grann i England och... den här vägen. Så jag tycker att kvala in, det tycker jag, eller som jag kan tänka mig, den jobbigaste biten. För att segla i shipping lanes, det är lite grann speciellt faktiskt. Så det är väl det som är mitt första delmål, det att kvala in. Och det tänker jag försöka göra 2010, det här året. Det andra målet, det är att fullfölja det. Och det tredje, det är att göra de som backar med någorlunda eller väldigt glada med deras investering. För utan deras investering så kan jag inte göra det. Så det är min sån här grundmål i att göra det här. Givetvis vill jag ha kul och jag skulle tycka det var jättekul om jag skulle kunna komma bland de 20 första och sådana saker. Men det här är det jag fokuserar på. Det jag verkligen fokuserar. Kvala in, fullfölja och att de som stöttar mig i det här inte blir besvikna och att de blir nöjda med den investering och vad de har att göra med. Så det är min primära målsättning.